Kom igen! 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 Kom igen!
Come on!
Hey! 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 H
Oh,
Ta bort den! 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 Ta bort den!
Kan jag ringa upp det på några minuter bara? Jag står och filmar en match här, så att jag ringer upp det på några minuter. Det är bara några minuter kvar. Hej. Viktor, ta in! Nej! Viktor! Fan!